Kina, Kina, i Sweda kör jag. Kung Sweda, som många har börjat kalla mig. Bruna bönor heter jag det första jag gör. Och fjärtor. Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Jo, communication lines är nere. Som ni ser, det står överst där. Så att vi ska leta upp. Vi börjar med att leta upp var de är. Och där är jag. Vi ska, vänta. Jag har ingen jävla aning vad jag ska. Nej, men vad bra det börjar. Communicate north of the canyon. Thunder Canyon. Är det som är en... Där är cache-grej där. Cache där. Jag ser inga communication lines. Ja, nej, men vi får göra så att... Jag trycker på rätt knapp. Stove. What? Det är ingen stove. Det är en stove, inte det. Så varför säger du så där? Du ljuger för mig. Vi ska hitta ut... Okej. Var är dörren? Var är dörren? Oh, fuck, fel knapp igen. Hur många gånger har jag sagt fuck varenda gång jag trycker på fel knapp? Jag uppskattar att han tar väskan av sig själv. Vi ska börja med att inte slå i huvudet. Ta oss ner här. Kan vi hoppa över? Wee! I min pungor! Nu ska vi se. Jag gissar att norrut är... Ditåt gissar jag att det är. Tryckte fel knapp igen. Ja, men det är där i toaletten. Så då, det var ju logiskt. Det var det jag tänkte, att det måste vara liksom förbi toaletten här. Ja, jag vet ju inte riktigt vart vi ska, men vi får väl börja med att klättra ner. Jag vet inte vad som har hänt med communication, cyan och lino. Så vi gör så. Du hopp. Du är inte klok. Ah, hur är det med vår kompis idag? Hey, I can see your tower. Suppose that means you can see me. Yeah, well enough. You're at the canyon wearing the orange backpack, I presume. Yeah, that's me. Uh-huh. So, you need a new barber. Jeez, do you have the Hubble telescope over there? Just kidding. You're just a little blob to me. Ja, för hur kan hon... Can you see the communication wires from where you are? I can see the poles, but I have no idea if the wire is in good shape or not. They run a good distance up to a spot called Beartooth Point. Mm-hmm. I just need to walk along them all the way up there and make sure everything's in ship shape. Okay, Beartooth Point. Beartooth Point. Nu ska vi se här. Jesus! Ska jag ta mig ända dit? Du är inte riktigt frisk i Alltså, seriöst, kolla här. Hon vill att jag ska dit. Men, borde inte hon vara typ närmare än vad jag är, kan jag tycka. Det känns ju faktiskt som att hon är mycket närmare än vad jag är. Åh, fruntimmer! Så, vi ska neråt, så att, jag vet inte, är här en väg neråt? Ja, men vi kanske inte överlever den. Så att vi tar en annan väg neråt som vi överlever, för det känns mycket tryggare att ta en väg neråt som vi överlever än en som vi inte överlever. Så försiktig han är. Han är så söt, den lilla skäggiga gubben. Så, då har vi tagit oss ner hit. Är jag helt fuckad nu med mitt vägval? Det är jag inte. Åh, så jäkla. Orientera kungen Swedak. Och så måste vi gå igenom här. Ja, då var vi här igen. Den här förbannade grottan. Åh, utgång! Så, det var ju skönt. Vänta. Oh, it's actually pretty damn cold out here. Roger that. Warms up fast. The mornings are cold in Boulder though, right? Yeah, they are. Roger. What did you get up to down there? I mean, Norrut. What's life like? Ta det lugnt. Nej, men, ta ner kartan och så svara. Ska vi berätta om Julia? I just spend a lot of time with Julia. Det gör vi. Oh, ha-ha-ha. So you have someone there. Haha. Well, but you're taking a little break, or
sorry. Can you hold that thought? Sure. Just gonna keep hiking and hoping it warms up. Perfekt timing, han sa det. I don't think so. Why, have you? Va? Have you... Okay, good. No, I don't think he has any idea. I'm absolutely sure. Pratar hon om oss? Would you? All right, I'll let you know if anything changes in that regard. Hey, sorry about that. Anyway, Julia, girlfriend? Ex? Sorry, I don't mean to pry. Jo, du verkar väldigt nyfiken, men vad var det där om? I don't think he has any idea. What was that? Were you talking about me? What? You left your button pressed or something. Henry, that call was work. I was just talking to... Actually, it's not really your business. Why are you freaking out? I'm not freaking out. För det är skum! I'm gonna go quiet for a little bit. Call me if it's important. Oj. Hon blev sur. Oops. Ja. Kan jag ha haft fel? Jag vet inte. Var är vi nu? Någon lookout. Men där, jag ser någonting här som jag vill undersöka vad det är. Hon är väl inte där? Hey, I found a structure that might have been an outhouse once, I think. Whoa, you don't need my permission to go to the bathroom, but, you know, use abandoned shitters at your own peril. Abandoned shitters? I'm in the right area. Yeah, the wire runs quite a ways north. Just follow it up to the point that I mentioned. Hey, vad är det här? Det är ett hus här mitt i allt. Anything I should know about the cabin at the top of this hill? Hello? Okay then. Det betyder att jag vill undersöka. Om hon inte svarar. Oj! Här har vi en sådan här. Så. Abracadabra, Mr. Open Sesame. Gonna get you abracadabra, Mr. Jag hoppas allt är väl med er. Jag är lite trött som ni hör. Jag har precis varit ute och gått en timme i regnet. Varför? För att jag hade inte så jävla mycket val. Huh. Found an old hat from a Korean war vet. You'd be surprised how many former service members take this gig. Well, makes sense. I imagine if you've been through war, you probably can't get enough silence. Men alltså, hon vill inte prata om det här stället alls. Jag fick en fjäril i huvudet. Wow! Old trash, ingenting jag kan typa, alltså gamla cigarette butts. Men jag såg här var någon trappa ner. Jag vet inte om man... En gitarr? Det är ingenting jag kan prata om heller. Mer cigarett butts. Nej. Jag trodde det skulle vara en gammal fågel eller någonting som skrämde mig. Men alltså, vad är... Ja, det är koncentrerat där. Men det är konstigt om hela huset har brunnit ner på grund av det. Och den här har ju inte exploderat heller. Ja, jag hoppas vi får reda på mer om det här huset sen. Att här var ju någonting konstigt som har skett här. Så, ja. Jag är vilsen tror jag. Jag ska ditåt tror jag. Ditåt! Västerut. Ditåt för att komma tillbaka. De kunde ju lägga kartan på den knappen. Här hittar jag något annat. ska vi se. Var ska vi gå när vi hittar oss tillbaka? Det där med att det inte är en minimap i... Här måste det vara. I högra hörnet. Kolla! Ninja Magnus! Okej. Så vi letar efter ett eventuellt kabelbrott. Vänta, vad här... Ah!
You wake up pretty early then, huh? Huh? As soon as the sun comes up. Forest Service really frowns on us putting up curtains for some reason. I just covered my head with my pillow. Seems to do the trick. Wow. The forest could never burn down on your watch. Är det en sån där cache-sak där framme? Det hör ljud. Jag vet inte vad det är. Vi letar fortfarande efter ett kabelbrott. Jag vill ta mig upp dit. Men så spring! Du springer ju för fan slöare än... Ja. Jag har kompisar som konstant är onyktra som springer snabbare. Och det säger inte lite. Oh, kommer jag ihåg att kopiera kartan på förra? Det gjorde jag inte, va? Tusan! Åh, nej. Eller det var ingen karta, för då hade jag kommit ihåg det. För att jag gör ju så här alltid. Så, vad har vi här? Kottar. Och en bräda. Under brädan ligger en bok som heter Six Feet Under. I'm going under! Nej. Inget jag inte ser mig av. Men, jag är lite vilsen igen. Vi är nästan där. Vi måste lite söderut för att komma... Ja, runt till... Där som kabelbrottet kan vara. Jag vet inte om det här söderut. Jag bara går nu. Försöker springa, tappert, kämpa för att få gubben att röra sig snabbare, men det går inte! Han är så slö! Han är så slö! Nu borde jag vara rätt. Ölburkar här! Okej. Okay. Kan vi komma upp där igen sen? Ah, fuck. Well, I hopped down a drop and now I can't climb back up. That is a pickle. Ja, det är en smörgåsgurka. Pickle. Get myself trapped out here. How adventurous of you. I've been doing a lot more climbing out here than I expected. Well, keep your radio charged. I'd hate to one day find a skeleton with an orange backpack at the bottom of a ravine. Varför låter det som att det kommer att hända? I can see the wire you're talking about. It looks like it's in good shape from here. We'll follow it up to the top of the trail if you can. You can head back as soon as you give me the all clear. Got it. Mm-hmm. Okej. Okay. Så går vi upp krig för en liten jobbig kulle. Lite jobbig kulle. Lite jobbig... Hopp, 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 hopp. Här har vi någonting. Ja! Ölburkar. Guess what? What is it? There's a bunch of empty cans up here. Same as before? Yep. These... fucking kids. Hey, so the wire is definitely down out here. I just found it. That's actually good to hear. I can send someone out to fix it. Good find. Yeah, the thing is, it doesn't look like the wind. It looks like it was cut deliberately. Mm-hmm. I knew it. The moment you said you found their trash. These idiots are gonna pay. Do they realize this is how people die? Är det småflickorna som har gjort det? What if something happened to one of my lookouts while this was going on? God forbid there's an actual fire burning out of control. What do you want to do? I want you to go find them. And then what? Och spöa skiten av dem. I haven't thought that far ahead. That's not true. Everything that comes to mind is illegal. Mm. Let's hear it. Oh yeah? Hey, I came out here for a breath of fresh air and some adventure. What do you got? I think I want you to just find them and scare the hell out of them. Yeah, I'd make a spooky ghost costume, but they stole my sheets. Wait for them to wander off and wreck their camp. Something that would make a teenage girl run home to mommy and daddy. I'll find them. Thanks. Mm. But I am gonna need a raise. Don't hold your breath. Datat. I'd start by hiking back towards your tower and just keep an eye out for anything that would lead you to them. I'm big into Red Eagle. Great. See if you can find the path they took down from there. Maybe they looped back around towards the lake or something. I doubt they're where they were yesterday, but they obviously can't have gone far. Jag kan ju göra så att jag följer ölburkan också. Eftersom jag är så förbannat smart! För att... Det är ju väldigt tydligt att... Kolla! Ölburk! Se!
Jag är så smart. Varför sa ni, vad hände med musiken? Kommer ni ihåg, vi sänkte musiken. Den verkar ju vara helt avstängd. Ja, ja. Så! Papphjärna! Oh shit. Long drop. Going down! Jag kan ha fjärtat när jag gjorde det där. Okej. Vad finns här? Supply drop. Och jag är faktiskt nyfiken på vad det är för någonting. Supply drop. Är det där vi hämtar mat och sånt skit? Det är en jävla bit att gå. Ska vi se här. Jag vill gå åt båda hållen samtidigt. Jag hittar en cache i alla fall. Cache. Hej. Tja. Det är ingen två. Tre. Ja, fyra. Så, har vi här. Ge mig någonting bra. Så här har vi alltså... Jaha, vänta, det här är något som heter spruce också. Okej. Men vänta. Hur kommer de hit? De här helikopter... Skit! Fel knapp. Hur kommer helikopterfisarna hit? Undrar jag. Okej. Ganska tydligt att vi inte... Nej, men vänta. Det var jag som gick fel håll. Här går ju stigen. Vi får ju fjärta oss iväg på lilla stigen. Tänk om jag skulle sjunga ett helt avsnitt. Vad jobbigt. Men hon finns ju någonstans... Fuck. Hey, I'm out at a ravine. What's this thing that spans across it? That is how you get to my sector. Mm? No kidding. Well, let me hike over. Mm? Well, it's locked up and mainly for emergencies. I've never actually used it. Rangers use it from time to time, but that's it. Help! Oh, God, it's an emergency! Oh, really? Yeah, I got eyes on a tornado. I gotta get out of here. A tornado in the heart of the Rockies? Yes! Holy moly, I need to call this in. Tom, Two Forks sees a tornado. He says he needs an evac into my sector. It's a meteorological impossibility. There haven't been tornadoes in the greater Yellowstone region in 100 million years. You're gonna need him to stay and take a detailed personal account, even if it means giving his life. Okay, I'll tell him. Okay. Sorry, Hank. No dice. Man... Oj, jag hör någonting här. Alltså, jag vet inte om de flörtar med varandra eller vad det är. Men jag litar inte riktigt på henne. Det är bara så. Okej. Okay. Alltså, det är ju som att springa runt på Söderåsens nationalparksak. Kopparhatten där. Hej, vad har vi här? There's an abandoned pack out here. And it's not one of the teens? No, it looks like it was lost a long time ago. Well, you could always pilfer it for supplies. Brian Goodwin. Kan vi inte säga att det... Wow. Oh, ledtrådar! Well, I am flush with ropes now. That pack was full of them. In decent condition, too. That's lucky. I mean, there's enough rope here that I could just... Leave them hooked up, I think. Oh, get this. This pack came with one of those cardboard single-use cameras. With pictures left? Yeah, he only used 3 or 4. See ya. Neato. Thank you, Brian Goodwin. Oh! Wait, who? The bag had the name Brian Goodwin sewn into the top. Huh. Huh? Do you know him? Vad? Yeah, I just haven't heard that name in a few years. Vad? Vad? Vänta! Tell me more. Hey! Fel knapp! Was he a ranger or something? Oh, no. He was stationed in Two Forks, your lookout, with his dad Ned 3 summers ago. Uh-huh. Great Men... kid. You can bring children out here? Säger de nej. You know, I'm not a stickler for rules. They took off halfway through the summer. Why? Where did they go? I don't know. I never really hit it off with old Ned. And, one day they were just
gone. Hmm. Sucks. Hmm. Anyway, so it goes. Have fun with that camera. Try not to snap anything that would scar a photodome employee. I don't know, I got a lot of hiking to do. Might get bored. Jag ser nog mest vad som är på de gamla bilderna. So I'll keep you company while you find those girls, huh? Mm, I'm looking for girls. Oh, här. Så. Okej, okay, så tack vare att jag hittade den väskan så kan jag typ ta mig vart jag vill, hur jag vill, när jag vill och lite till. Men jag fattar ändå inte vad... Alltså, jävla skit! Kan de inte byta? Huh. I see a really thin plume of smoke. Uh-huh. Yeah, I see it too. A thin plume like this is either a new fire or a campfire. Campfire? You think it's them? I reckon so. Mm-hmm. It looks like it's to the southwest of me. That's right. If you hike towards Five Mile Creek, that should put you in the neighborhood. Nice! Så att jag... Keep an eye on that smoke plume. Mm. Let me know if it's getting any larger. Jaha. Mm, det fixar vi. Vi ska bara se vad här finns. Vi ska uppdatera vår karta. Copy the information. Oh, vad står det? Bear sightings. Coolt. Nej, vad söt. De har samlat blommor. A note. Guess who's going out with Debbie next week. Bla, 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 bla. Skitsamma. Behåll den. Inget här, en liten... Someone found a fossil and put it in a cash box. Could be the same person who left that antler. And maybe they're leading me an entire creature, piece by piece. Sten. Alltså, de sparar ju väldigt lustiga saker, får jag lov att säga. Väldigt lustiga saker. Men vårt mål är att ta sig dit i alla fall! Och det ska vi jobba på i nästa avsnitt. För det är dags att avsluta nu. Jag är så jäkla ledsen. Men ja, jag måste gå nu. Jag vill ju sitta här och spela med er. Det är så det är. Det är det som man säger. Nej! Ta det lugnt, ta ett håll och ha en riktigt fantastisk dag. För det ska jag. Adjö.